Det finns fyra olika typer av människor. Raymond, låt mig. Slå mig inte, Raymond. Raymond! Jag fick en idé. Jag ska ringa grabbarna och fråga om de vill komma hit och hänga med mig. Hej Josef. Tjenare Samim, vi ska dra ihop gänget och hänga idag. Jag kan inte tyvärr Josef. Mina släktingar från Pakistan kom idag. Och jag ska vara med dem. Så du vill inte vara med mig? Åh Josef, gråt inte. Det är klart jag kommer. Så jävla gött då. Jag älskar gröna människor. Jag heter Erik och 9 år. Och jag vill söka. Erik Karlsson talar. Tjenare Karlsson, vi ska hänga idag. Det har vi inte bestämt förut. Jag gillar inte spontanitet. Kom du senare så blir det inte spontant. Sant. Där kommer prick klockan 1. Gud! Det var bra! Oh my god! Vi skulle ha fallat! Yo! Bra, bra, Ukraina! Oh my god! Hallå! Vem är det som stör mig nu? På riktigt, jag hade viktigt sak att göra! Tjena Raymond, det är jag. Vi ska hänga idag. Tror du inte att jag har viktiga saker för mig än att hänga med en fjanta? Gud. Som vadå? Okej, jag kommer. Så jävla gött då. Hej Raymond. Jag har en idé. Jag och grabbarna kan ju testa de här pillerna som jag fick av en skum kille i orten. Kom hit! Okej. Ska vi ta lite sån här? Kostar bara 20 kronor. En skum kille som vill sälja lite piller. Det låter inte fel. Ja visst, här har du en 20. Ha det gött! Det blir kul! Varför står ni bara här? Jag sa att jag skulle komma prick klockan 1. Det är fortfarande 5 sekunder kvar. Nu kan vi. Ja, yes, en till igen.
Oj. Färg Josef, vad är du för? Tjenare grabbar, får du lov att vara en välkomstdrink här? Åh, vad snällt av dig Josef, tack så mycket. Det är nog någon äcklig skit jag sa den så. Jajamensan, det var skönt. Tackar. Tack så mycket Josef. Kan vi inte snälla göra någonting nu? Jag har inte hela dagen på mig nu. Snälla nu. Sant. Jag har ett viktigt mattetal där hemma som jag måste räkna ut. Jag ska räkna ut. Blablabla. Nej, inte här nu. Kan vi snälla göra någonting nu? Jag säger nu, snälla någon. Jag fick mig så jättekonstigt. Jag känner tungt. Var det drickan, Josef? Vad är det som händer? Vad menar du Erik? Du är blåsa min! Och Josef är grön! Och jag är röd! Du måste vara den där drinken. Och la dig drinken Josef. Det här var inte meningen. Jag bara la i piller i era drinkar som jag fick av någon random snubbe i orten. Och jag visste inte att det här skulle bli den slutgiltiga effekten. Gula människor, alltså människor! Du menar gröna människor? Käften Salim! Du ska inte vara blå! Jag ska vara blå! Kom nu killar, det är viktigt här! Kom nu! Till att titta, Game TV! Titta kille, jag kan nästan ha Fortnite! Åh nej! Inte Raymond som gul! Titta nu kille, jag kan göra breakdance! Whoa. Äter den. Jättegoda. Nej Raymond, det där är droger som får en bitter färg. Titta. Det är lika tråkigt som kaos så här. Äsch, det var väldigt här. Jag vet inte vad som kallar sånt. Så nödigt. Gud. Raymond, ge mig den här asken nu så det kan bli våra vanliga färger igen. Tyvärr, det är slut. Ah! Jag skojar. Det är en kvar. Här får du. Idiot! Nu måste du bestämma vem som ska få det sista pillret. Tagga ner. Jag tycker vi ska rösta om vem som ska få det sista pillret. Jag röstar på mig! Jag ska ha det! Ja.
Kolla på den här videon. Glöm inte att lika, kommentera och prenumerera och ha det gött.